Hej allihopa! Idag så tänker jag göra en liten egenhändig maträtt som består av pulled pork bread. Jag ska fräsa upp vad gott det luktar. Tacokyckling. Sallad. Och lite mango raya. Så att nu har jag faktiskt lagt ner bröden i ugnen, har blött dem lite, eller fuktat dem lite. Sen så ska vi bara mixa ihop det. Jag hoppas att det blir gott. Jag var på julbord igår och alltså det är gott med julmat, men det blir för mycket. Om man äter för mycket, man får, alltså man blir ju helt sjuk efteråt. Det är lättare när man ska äta en vanlig mat, det är att portionera på tallriken. Men blir det en köttbulle, prinskorv, lite Jansson, lite sill, lite lax. Alltså det blir en jättegigantisk tallrik till slut. Så jag tog en liten grej av allt och smaka. Och sen så fick jag typ kasta resten. Det är inte heller bra. Men man kan inte stå vid en julbuffé och bara, jag behöver en halv liten skiva. Jag behöver en liten halv bit av den. Och jag behöver... ja, det går ju liksom inte. Så idag så blir det då alltså en kyckling tortilla pita brödsaktig variant. Så vi kör Lillemors specialare. Tar vi ett bröd och så kör vi i lite sallad. Och sen har vi stekt kycklingen. Och sen kör vi lite mango raya. Dagens middagstips. Typ ett pitabröd med sallad, tacoskyckling och lite mango raya. Så det är dagens middagstips. Hoppas det smakar. Hej då!